Du är fett lik min pappas kusin. Alltså ni är fett lika på, inte utseendemässigt då såklart, men alltså beteendet. Alltså han var lite så här efter, eller inte så, han var lite så socialt handikappad. Va? Han bodde i en grotta, han skaffade inga barn, ingen familj. Det liksom bara blev ingenting utav han. Du måste ju börja säga ja till saker, ja till livet. Fattar du? Nej.